Där rullar Mattias Hammarström igång kvartsfinal nummer 5 mellan Bollnäs och Esbjörn. 2-2 i matcher är läget och det är ikväll allting ska avgöras. Och det är som en rimlig matchbild skulle vara här, att båda lagen är väldigt fokuserade på defensiven. Hammarström drar ut skott där för Frider, han lämnar det tur på den och där är Jonas Edling. Han sätter 1-0 efter 1 minut och 28 sekunder. En kall dusch för hemmalaget och vilken smakstart för Edsbyn. Återigen, vi ser att det lönar sig att ta skott här och där. Sannoliken gör det bangen. Och där sitter kvitteringen, 1-1. Christian Mikkelsson gör så att Bollnäs har utjämnat här på Sävstaås. Men var lite pressad och fick lite tidsbrist där. Hammarström, han sätter 2-1 för Edsbyn. Hammarström låter bössan tala igen och han, ja, om Christian Mikkelsson har ett fint skott så kan man säga detsamma om Mattias Hammarström. Ja, man kan till och med säga att Hammarström har ett bättre skott faktiskt. Det är Hammarström och Jocke Hedqvist. Altonen, han sätter den där för 2-2. Då är det kvitterat igen. Vi har spelat 16 minuter på Sävstaås. Lagen gör mål på sina chansen, sina lägen. Björklund, kan han komma till skott där också? Tobias Björklund. Och han sätter också 3-2 för Bollnäs. Tobias Björklund får kanonläge, gör det bra. Och efter 57 minuters spel har Bollnäs kopplat grepp om Edsbyn. Ja, alltså det här är ju... Här kommer han, Tobbe Björklund. Dyker upp som gubben i lådan. Det är helt rätt. Närmar oss slut på ordinarie tid, men kom ihåg... Oj, oj, oj! Joakim Svensk tappar bollen och där är Oskar Olsson. Han står in 4-2. Joakim Svensk slår av klubban mot målburen, helt ursinnig. Och Bollnäs har med 7 minuter kvar att spela. Där. Han släpar en assisterande domare där. Han står på händer där ett tag. Ja, det var, där kommer första läget. Och så reser han sig där, Svensk. Tjup. Tänker inte jag säga någonting här om hur det här ska sluta än, för att... Nu är det full på Jocke Svensk. Nu är det slagsmål tiden... på gång. Det spelet går vidare. Ja, nu händer det. Nu har vi två dramatiska centrum här. Det är Wik och Svensk som... Plötsligt kommer all krigsmentalitet fram här. Men i stort sett, den här derbykvartsserien är strax över. Och där har vi Jocke Svensk igen. Han är inte glad nu. Nej. Det är som att det ska ges igen för en massa gamla biffar här eller någonting sånt nu. Spinnar så åker, sätter sig Svensk, åker och sätter sig. Vårt här i Bollnäs och många andra också förväntade sig att Bollnäs... Där kommer också nästa mål för Oskar Olsson. Det blir 5-2 till Bollnäs som vinner kvartsfinalserien mot Edsbyn med 3-2 i matcher. Ja, vilken härlig, jag måste bara säga det. Det är lika tråkigt som det här är för Jocke Svensk, men vilken härlig kväll för Oskar Olsson. Ung kämpe som... på Sävstaås. Tunga steg på Edsbyspelarna som glider ner för att krama om Erik Persson. Och tyngst av alla är det såklart för nummer 12 Joakim Svensk, som hamnar i händelsernas centrum i negativ bemärkelse två gånger om här. Fighten på slutet och det där ödesdigra bolltappet framför eget mål när Oskar Olsson.